KNM-serien sen också. Mycket KNM-serien. Så vi har kört Konkerna. Nämligen. Också hydraulisk, precis som den andra. Ja, men det är bara för att den är hydraulisk. Här är samma som på Sahlgrenska. Oh, där är Västra Götalandsregionen till och med. Så där är inte Bohuslän. Jag fick denna. Oj. Jag ska åka samma som på Rom. Oj, fip. Så. Samma som på Rompa. Men det är bäst där också. Oj, shit. Den här var mjuk. Oj, klippigt här. Jag tror att det fanns så mycket minne för det här kortet, mamma. Mm. En sån tuppe. Psykiatri här. Det var mycket av en psykiatri, mamma. Oj, klädseklämning. De pipar. Fackliga expeditioner. Utgång. Jag vet inte om den här är SE-styrd. Eller inte. Vi tar på en serie så får man hissa här. Och tidigare en DBS. Eller en DB. Nu ser vi först. Vi tog Körta Konke i bäcklarna. De här kungen av dem. Hissia. Kungens hissia. Oj, ytterligare en vagn när vi kom ner man där. Och mycket vagn. Mycket vagnar det var när vi kom. That's it. That's it.